Lektion 1. Bokhandelsäventyr. Det är jättebra. Jag hittar ofta ett bra utbud av bokhandlar i området. Verkligen. Jag älskar att besöka bokhandlar. Vad brukar du leta efter? Jag tycker om att bläddra efter både klassiska romaner och nya utgåvor. Det låter underbart. Jag gillar att upptäcka gömda pärlor. Ja. Ibland kan man hitta böcker som är svåra att få tag på någon annanstans. Absolut. Föredrar du att handla i butik eller online? Jag tycker om atmosfären av att surfa i butik, men online är bekvämt. Jag håller med. Det är trevligt att ha alternativ för båda upplevelserna. Låt oss planera en dag för att utforska några lokala bokhandlar tillsammans. Lektion 2. Beach Essentials. Låt oss skaffa några strandhanddukar och ett strandparasoll. Perfekt. De är viktiga för en rolig dag på stranden. Ja, och vi bör också ta med solskyddsmedel för att skydda vår hud. Absolut. Det är så viktigt att vara säker i solen. Vad mer tror du att vi behöver för vår stranddag? Snacks och drinkar skulle också vara fantastiskt. Bra tänkt. Återfuktning är nyckeln, särskilt i värmen. Ja, och några lätta förfriskningar kommer att hålla vår energi uppe. Jag kan inte vänta på vår strandutflykt. Lektion 3. Fotofärdigheter. Att ta skarpa och stadiga bilder är avgörande för fantastiska bilder. Absolut. Vilka tekniker använder du för att säkerställa det? Jag rekommenderar alltid att du använder ett stativ för stabilitet. Det är ett bra tips. Det hjälper definitivt till att undvika suddighet. Ja, och att justera slutartiden kan också göra stor skillnad. Jag har hört det. Det är fascinerande hur inställningar påverkar resultatet. Exakt. Olika ljusförhållanden kräver olika justeringar. Hur är det med kompositionen? Har du några tips på det? Ja. Att rama in motivet på rätt sätt kan förbättra helhetsbilden. Lektion 4. Inköpslista. Låt oss få lite ost, yoghurt och tomater till vår måltid. Låter bra. Vi kan göra en läcker sallad med dem. Ja. Och vi kan inte glömma toalettpapper. Det är viktigt. Absolut. Det är alltid bra att ha mycket till hands. Behöver vi något mer för vårt matlagningsäventyr? Kanske lite bröd till smörgåsar. Bra idé. Det skulle avrunda vår picknick perfekt. Ja, och vi borde ta lite frukt till efterrätt. Jag älskar frukt. Det kommer att vara uppfriskande efter vår måltid. Lektion 5. Kontraktets höjdpunkter. Berätta allt om det. Säker. Jag delar alla höjdpunkterna med dig. Det låter bra. Vilka är de viktigaste punkterna? Jo, vi kom överens om betalningsvillkoren och projektets tidslinje. Bra. De är avgörande för att hålla allt på rätt spår.
Exakt. Vi diskuterade också leveranser och förväntningar. Det är viktigt. Det hjälper till att undvika missförstånd senare. Ja, tydlighet är nyckeln i alla kontrakt. Finns det några andra detaljer vi bör tänka på? Lektion 6. Följ rutiner. Följer du någon specifik rutin eller video för dina träningspass? Jag brukar följa en YouTube-video eller en app som guidar mig genom övningar. Det låter effektivt. Vilka kanaler rekommenderar du? Jag älskar att följa fitnesskanaler som fokuserar på olika träningsstilar. Det är en bra idé. Variation håller saker intressanta. Exakt. Det hindrar mig från att bli uttråkad med min rutin. Dessutom kan det vara väldigt användbart att ha en visuell guide. Helt klart. Det hjälper mig att behålla rätt form under träningen. Jag borde börja följa några videos också. Lektion 7. Matinköp. Det är jättebra. Vilka specifika saker köpte du idag? Jag fick lite äpplen, bananer och morötter. Bra val. Det är hälsosamma mellanmål. Ja, jag försöker hålla mitt kylskåp fyllt med färskvaror. Det är smart. Det uppmuntrar till hälsosammare matvanor. Exakt. Dessutom älskar jag att göra smoothies med dessa frukter. Det låter läckert. Har du något favoritrecept på smoothie? Jag brukar blanda bananer med yoghurt och en skvätt apelsinjuice. Mums. Den kombinationen måste jag testa. Lektion 8. Planera framåt. Ja, jag har tänkt på det. Det verkar bekvämare, särskilt med Flexibilitet den erbjuder, eller hur? exakt. Att ha alternativ gör livet så mycket enklare. Ja. Jag uppskattar att få välja hur jag vill ta mig an mina uppgifter. Tror du att det hjälper till med produktiviteten? Definitivt. Det gör att jag kan anpassa mitt schema efter behov. Det är en bra poäng. Flexibilitet kan leda till bättre resultat. Ja, och det minskar stressen när oväntade situationer uppstår. Jag är helt ute efter att hitta sätt att göra livet enklare. Lektion 9. Språktillgänglighet. Vår tvåspråkiga personal är här för att se till att språket inte är en barriär för våra gäster. Det är fantastiskt. Det är viktigt att alla ska känna sig välkomna. Absolut. Kommunikation är nyckeln till att ge bra service. Ja, och det hjälper till att bygga förtroende hos gäster från olika bakgrunder. Rätt. Det är fantastiskt hur språk kan koppla ihop människor. Exakt. Jag tror att det förbättrar den totala upplevelsen för besökarna. Jag håller med. Det visar att vi värdesätter mångfald och inkludering. Ja, och det gör vårt samhälle starkare.
Jag älskar att vi är engagerade i att bryta språkbarriärer. Lektion 10. Canyon Adventures. Turister kan åka längs de smala stigarna till botten av dalen på mulor. Det låter som en så rolig upplevelse. Ja. På ena sidan finns kanjonens klippvägg, som är hisnande. Jag kan tänka mig. Utsikten måste vara otrolig där nere. Absolut. Det är ett unikt sätt att utforska landskapet. Jag älskar hur naturen erbjuder sådana äventyrliga aktiviteter. Ja, och det är ett bra sätt att uppskatta skönheten i miljön. Det skulle jag gärna testa någon dag. Jag också. Det skulle bli ett oförglömligt äventyr. Lektion 11. Miljöhänsyn. Annars kommer de utvecklande livsformerna att dö. Det är ett allvarligt bekymmer. Det lyfter fram vikten av bevarande. Ja, mängden vatten, värme och olika resurser är avgörande för att överleva. Exakt. Vi måste vara medvetna om vår påverkan på miljön. Jag tror att utbildning spelar en viktig roll för att öka medvetenheten. Absolut. Att lära andra om hållbarhet är viktigt. Vi kan alla göra vår del för att skydda vår planet. Ja, varje liten åtgärd räknas och läggs ihop med tiden. Jag hoppas att fler blir miljömedvetna. Lektion 12. Historiska händelser. Ett annat sådant kontrakt genomfördes framgångsrikt i Paris. Verkligen. Vad var avtalets karaktär? Offret var den ofarliga och åldrade före detta premiärministern. Det låter spännande. Vad hände under den händelsen? Det väckte stor uppmärksamhet och väckte frågor om etik. Jag kan tänka mig. Sådana händelser kan få betydande politiska konsekvenser. Ja, det är fascinerande hur historien kan forma aktuella angelägenheter. Absolut. Det är viktigt att lära av dessa tidigare händelser. Jag håller med. Historien upprepar sig ofta om vi inte är försiktiga. Lektion 13. Betalningsscheman. Vi arbetar vanligtvis med ett betalningsschema på 45 dagar. Kan vi anpassa det efter det? Ja, vi kan definitivt diskutera alternativ om det behövs. Det skulle vara till hjälp. Flexibilitet kan underlätta ekonomisk planering. Absolut. Det är viktigt för båda parter att vara bekväma. Ja, och tydliga avtal kan förhindra missförstånd senare. Jag tycker att vi ska beskriva allt skriftligt. Det är en smart idé. Dokumentation håller oss ansvariga. Låt oss slutföra dessa detaljer snart. Lektion 14. Yogaställningar. Låt oss öva på några poser som Warrior 2. De är enkla och effektiva. Absolut. Jag älskar hur tillgänglig yoga kan vara för alla. Stor. Finns det några andra övningar jag bör ha med? Ja,
Några mjuka sträckor skulle vara perfekta att värma upp. Det låter bra. Uppvärmning är nyckeln till att förebygga skador. Exakt. Dessutom hjälper det oss att fokusera och slappna av i våra sinnen. Ja. Jag är glad att införliva dessa i vår rutin. Jag också. Låt oss göra det till en vanlig övning. Jag kan inte vänta med att se hur vi förbättras med tiden. Lektion 15. Låtskrivande och hit. Så, berätta om låtskrivaren. Vad är historien? Detta var ett problem för Foster. Hans första hitlåt var Åh Susanna. Och det är en klassiker. Vilka utmaningar stod han inför? Han kämpade för att få erkännande initialt, trots låtens popularitet. Det låter tufft. Hur övervann han till slut dessa utmaningar? Han fortsatte att skriva och uppträda, vilket hjälpte honom att bygga upp en efterföljare. Uthållighet är nyckeln i musikbranschen. Absolut. Det är inspirerande att se hur beslutsamhet lönar sig. Jag skulle gärna vilja höra mer om hans resa. Lektion 16. Shoppingpreferenser. Ja, jag hittade några bra alternativ. Vad exakt är du ute efter? Jag försöker hitta ett par nya skor, helst något bekvämt. Det är smart. Letar du efter något specifikt, som löparskor? Ja, jag skulle vilja ha ett par som är bra för promenader och avslappnade utflykter. Stor. Det finns så många märken där ute. Jag vet. Jag brukar kolla recensioner innan jag fattar ett beslut. Det är en bra strategi. Det hjälper till att säkerställa att du får kvalitet. Exakt. Jag vill se till att de håller länge. Låt oss kolla in några butiker tillsammans. Lektion 17. Anpassning och komfort. Det är fantastiskt att se hur bekväm man är i sin nya omgivning. Ja, att anpassa sig till en ny plats kan vara utmanande. Absolut. Du måste vara villig att lära dig nya seder och ett nytt språk. Det är sant. Det kan verkligen berika din upplevelse. Ja, det hjälper också att få nya vänner. Exakt. Att förstå kulturen hjälper till att bryta barriärer. Jag beundrar dem som tar steget och flyttar utomlands. Jag också. Det krävs mod att kliva ur din komfortzon. Det är givande när du omfamnar förändringen. Lektion 18. Hitta erbjudanden. Jag tycker att taxi är ganska dyra jämfört med samåkningsalternativ. Det är sant. Samåkning kan vara mycket mer ekonomisk. Ja, och du kan ofta se det beräknade priset innan du bokar. Exakt. Det hjälper dig att budgetera dina resekostnader bättre. Använder du några specifika appar för samåkning? Jag brukar använda Uber eller Lyft. De är ganska pålitliga. Samma här. Det är trevligt att ha alternativ till hands. Ja,
och du kan välja olika typer av åkattraktioner utifrån dina behov. Jag uppskattar den flexibiliteten. Det gör det lättare att resa. Lektion 19. Ta pauser. Har du funderat på att ta pauser under dagen? Absolut. Korta pauser hjälper mig att ladda upp min energi. Jag tycker att det förbättrar mitt fokus också. Ja. Att gå bort från jobbet i några minuter kan rensa ditt sinne. Exakt. Jag tar ofta en promenad eller sträcker mig. Det är en bra idé. Rörelse hjälper till att fräscha upp din kropp och själ. Ja, och det är skönt att ta en stund att andas. Jag håller helt med. Det är viktigt för att upprätthålla produktiviteten. Låt oss göra det till en vana att påminna varandra om att ta dessa pauser. Lektion 20. Bevittna lidande. Volontärerna är vittnen som berättar för världen om grymheten som händer. Det är ett otroligt viktigt arbete. De skapar medvetenhet om kritiska frågor. Ja, och deras berättelser kan inspirera till handling och stöd. Absolut. Det är viktigt för människor att förstå verkligheten i dessa situationer. Jag beundrar deras mod att dela med sig av så svåra upplevelser. Jag också. Det krävs mycket mod att säga ifrån. Deras ansträngningar kan leda till en meningsfull förändring i samhället. Ja, och det uppmuntrar andra att engagera sig också. Jag hoppas att fler inser vikten av deras arbete. Lektion 21. Bekvämligheter och preferenser. När du letar efter en plats, vilka bekvämligheter är ett måste för dig? Det beror på dina preferenser. Jag vill oftast ha ett bra kök och tvättmöjligheter. De är viktiga. Jag prioriterar också ett bekvämt vardagsrum. Ja. Det är viktigt att känna sig avslappnad i sitt eget utrymme. Föredrar du ett gym eller en pool i ditt lägenhetskomplex? Ett gym skulle vara bra för bekvämligheten, men en pool är trevligt för avkoppling. Jag håller med. Allt handlar om att hitta den rätta balansen mellan bekvämligheter. Exakt. Det är värt att överväga vad som kommer att förbättra din livsstil. Låt oss utforska några alternativ tillsammans. Lektion 22. Historisk kontext. Fletcher Christian seglade så småningom tillbaka till Tahiti. Det är en fascinerande del av historien. Vad hände efter det? Han skulle segla Bounty till de obebådda Pitcairnöarna. Det måste ha varit en vågad resa. Ja, det var ett viktigt steg för att etablera ett nytt liv. Jag kan bara föreställa mig vilka utmaningar de ställdes inför på vägen. Absolut. Det är otroligt hur sådana händelser formar historien. Ja, de valen kan leda till dramatiska förändringar i samhället. Jag skulle gärna vilja veta mer om deras erfarenheter. Lektion 23. Kulinariska evenemang. Jag är exalterad över att prova allas hemlagade rätter på potluck. Det låter underbart.
Det är en chans att främja gemenskap. Ja, att dela mat för alltid människor samman. Absolut. Jag älskar att prova olika recept från olika kulturer. Jag också. Det är som ett kulinariskt äventyr. Vilken maträtt planerar du att ta med? Jag funderar på att göra en pastasallad. Det är en publikbehagare. Det låter läckert. Jag tar med min berömda efterrätt. Perfekt. Jag kan inte vänta med att smaka. Lektion 24. Historisk påverkan. Visste du att erövrarna förstörde de stora indiska civilisationerna i Amerika? Ja, det är en tragisk del av historien. Hela städer och byar hade förstörts. Det är hjärtskärande att tänka på förlusten av kultur och liv. Absolut. Många av dessa civilisationer hade rika traditioner och kunskap. Jag undrar hur olika saker kunde ha varit om de hade överlevt. Det är en intressant tanke. Deras bidrag till samhället var ovärderliga. Ja, och att förstå denna historia är avgörande för att erkänna tidigare orättvisor. Jag håller med. Det är viktigt att lära av historien för att undvika att misstag upprepas. Låt oss fortsätta diskutera hur vi kan öka medvetenheten om dessa frågor. Lektion 25. Matinköp. Jag tog precis lite mjölk från mejeriavdelningen. Jag förstår. Ska vi få lite snacks till senare? Ja, det låter som en bra idé. Vad har du i åtanke? Kanske lite chips eller popcorn till en filmkväll. Bra val. Jag älskar att äta mellan mål när jag tittar på film. Jag också. Det gör upplevelsen så mycket roligare. Ska vi också överväga några hälsosammare alternativ? Absolut. Vad sägs om några nötter eller granulastänger? Perfekt. Låt oss lägga till dem i vår kundvagn. Lektion 26. Samarbete. Jag tror att vi måste hitta en fördelaktig lösning på det här problemet. Jag håller med. Vi kommer att arbeta på det tillsammans för att säkerställa att det är effektivt. Perfekt. Vilka steg bör vi ta först? Låt oss samla all nödvändig information för att analysera situationen. Låter bra. Vi bör också beakta allas feedback. Ja, det hjälper oss att förstå olika perspektiv. Håller med. När vi har allt, låt oss planera ett nytt möte för att diskutera det. Det är en bra plan. Jag ser fram emot våra framsteg. Jag också. Tillsammans kan vi hitta den bästa vägen framåt. Lektion 27. Morgonrutiner. Jag måste klä på mig för dagen. Jag glömmer alltid att bädda min säng. Det händer mig också ibland. Det är en så enkel uppgift. Ja, men det får rummet att se så mycket snyggare ut. Exakt. Jag känner mig alltid mer organiserad när min säng är bäddad. Samma här.
Det sätter en positiv ton för dagen som kommer. Låt oss påminna varandra om att bädda våra sängar på morgonen. Bra idé. Små vanor kan göra stor skillnad. Jag är spänd på att se hur det påverkar våra morgnar. Lektion 28. Smekmånadsplaner. Vilken bröllopspresent gav hon dig på smekmånaden? 2 flygbiljetter till Hawaii. Jag vill utforska öarna. Det låter fantastiskt. Hawaii är ett så vackert resmål. Jag kan inte vänta med att koppla av på stranden och njuta av landskapet. Ja. Har du några specifika aktiviteter planerade? Jag vill snorkla och vandra på vulkanerna. Det låter som otroliga äventyr. Ja, och jag ser fram emot att prova det lokala köket också. Jag slår vad om att maten kommer att bli utsökt. Lektion 29. Förhastade morgnar. Jag skyndade mig att göra mig redo för jobbet idag. Nej då. Hade du tid för frukost? Tyvärr hoppade jag över i morse. Det är tufft. Frukost är så viktigt för att börja dagen rätt. Jag vet. Jag brukar känna mig mer energisk efter att ha ätit en god måltid. Ja, en snabb smoothie eller lite frukt kunde ha varit ett bra alternativ. Definitivt. Jag måste planera bättre imorgon. Det är en bra idé. Morgonen kan vara hektisk, men en god frukost hjälper. Jag ställer in alarmet lite tidigare nästa gång. Lektion 30. Miljöhänsyn. I laxfisket skadas djur som grizzlybjörnar, älgar och rådjur av föroreningar. Det är verkligen oroande. Det påverkar hela ekosystemet. Ja, deras livsmiljöer förstörs, vilket sätter deras överlevnad på spel. Det är hjärtskärande att se hur mänskliga handlingar påverkar vilda djur. Exakt. Vi måste förespråka bättre miljöpraxis. Absolut. Att skydda naturresurserna är avgörande för framtida generationer. Jag tror att öka medvetenheten är nyckeln till att göra en förändring. Ja, att utbilda andra kan leda till mer ansvarsfulla beteenden. Låt oss fortsätta diskutera sätt att främja miljömedvetenhet. Lektion 31. Positiv feedback. Det är ett gott tecken. Ställde de frågor under presentationen? Ja, de hade några frågor som visade att de var förlovade. Det är uppmuntrande. Det betyder att de är intresserade av ämnet. Exakt. Deras frågor var insiktsfulla och tankeväckande. Jag älskar när publiken deltar så. Jag också. Det gör diskussionen mycket mer dynamisk. Kände du dig säker på att svara på deras frågor? Ja, jag var väl förberedd, vilket hjälpte mycket. Det är jättebra. Låt oss bygga vidare på detta momentum för vår nästa presentation. Lektion 32. Glasskravnings. Smaksätt glass är alltid en njutning.
Mums. Du gör mig hungrig. Finns det en smak du älskar? Jag gillar verkligen mintchokladchips. Det är så uppfriskande. Det är en klassiker. Jag älskar kakor och grädde själv. Det är båda läckra val. Har du testat några unika smaker? Ja, jag hade en gång lavendelglass. Det var förvånansvärt bra. Det låter intressant. Jag skulle gärna prova det. Du borde. Det är trevligt att experimentera med olika smaker. Låt oss planera en glassutflykt snart. Lektion 33. Mötesplaner. Jag träffar dig vid entrén till snabbköpet. Okej. Vi ses där klockan 14:00. Stor. Jag ska se till att komma i tid. Jag också. Jag vill inte låta dig vänta. Låt oss hålla oss till planen så att vi kan få allt gjort. Ja, och vi kan ta en kaffe efteråt. Det låter perfekt. Det blir en skön paus efter shopping. Absolut. Jag ser fram emot vår eftermiddag. Jag också. Låt oss göra det till en produktiv dag. Lektion 34. Färska produkter. Stor. Jag ska se till att ge dig de färskaste tillgängliga. Det låter fantastiskt. Jag älskar när råvarorna är på topp. Ja, det gör verkligen skillnad i smak. Vilka frukter eller grönsaker är du mest exalterad över? Jag kan inte vänta på de där mogna jordgubbarna och krispiga gurkorna. Perfekta val. Jordgubbar är också bra för smoothies. Exakt. Och jag älskar att lägga till gurkor i mina sallader. Ska jag också ta några örter för att förhöja smakerna? Ja, definitivt. Färska örter kan lyfta vilken maträtt som helst. Jag gör en lista så att vi inte glömmer något. Lektion 35. Hastighetsrekord. De gick för fort genom en stor samling isberg. Det låter riskabelt. Försökte de sätta ett hastighetsrekord? Ja, de försökte slå rekordet för den snabbaste överfarten. Uau. Det är ett ganska ambitiöst mål. Det är det. Men att navigera genom isberg kan vara otroligt farligt. Absolut. Säkerheten ska alltid komma först, särskilt under extrema förhållanden. Jag undrar hur de lyckades balansera hastighet med säkerhet. Det måste ha krävts mycket skicklighet och noggrann planering. Definitivt. Vi borde undersöka hur de förberedde sig för den resan.